Utbildningsanordnaren gör för varje examen en plan för hur bedömningen av kunnandet ska genomföras, och det är den som ska följas när yrkesprovet genomförs. Bedömning av kunnandet sker på en arbetsplats och genom ett yrkesprov med verkliga arbetsuppgifter. Studerande visar vad hon kan i praktiska arbetsuppgifter. Alla studerande har en PUK, personlig utvecklingsplan för kunnande, och i den planeras och dokumenteras när, var och hur yrkesprovet ska genomföras. Yrkesproven genomförs på arbetsplatser i praktiska arbetsuppgifter och som en del av den normala verksamheten. Ett yrkesprov kan också ordnas någon annanstans än på en arbetsplats, men då måste det finnas en grundad anledning. Yrkesprovsmiljön ska vara sådan att det är möjligt att visa det kunnande som anges i examensgrunderna. I grundexamen ingår så kallade gemensamma ämnen, och dessa är till exempel matematik och språk. Kunnande inom dessa examensdelar kan vid behov visas på annat sätt än genom yrkesprov. En studerande deltar i yrkesprov oberoende av på vilket sätt han eller hon lär sig det hon kan. Finns kunnande från tidigare kan hen till och med delta i ett yrkesprov utan att ha gått en utbildning. En examen består av flera examensdelar och varje examensdel bedöms skilt. Två bedömare utför bedömningen. Den studerande bedöms utgående från det krav på yrkesskicklighet som finns i examensgrunderna, och beslut om bedömningen görs separat för varje examensdel. Bedömarna är en representant för arbetslivet och en lärare. En lärare som undervisat i examensdelen kan också fungera som bedömare. Detta är helt nytt. Tidigare ansågs den som undervisat jävig att bedöma inom vuxenutbildningens examenstillfälle. Bedömningen av gemensamma examensdelar och deras delområden utförs av en lärare. Detta gäller också handledande utbildning, Valma och Telma. När yrkesprov i en gemensam examensdel avläggs och bedöms samtidigt som yrkesprovet i en yrkesinriktad examensdel kan också arbetslivsrepresentanten höras. Den studerande ska också göra en självvärdering, men den påverkar inte själva bedömningen. Bedömarna ska ha tillräcklig yrkesskicklighet och tillräckligt kunnande i den examensdel de bedömer. Tillräcklig förtrogenhet med bedömning och kunna examensgrunderna för den del som bedöms. I praktiken betyder det här att bedömarna ska vara introducerade i eller ha fått bedömarutbildning enligt lagen om yrkesutbildning, paragraf 54. Utbildningsanordnaren utser bedömare och ordnar bedömarutbildningar i olika former. Bedömningsskalan för grundexamen är 1-3 fram till 1.8.2018, varefter den blir 1-5 för de nya examensgrunderna. Bedömningskriterierna finns utskrivna på nivåerna 1, 3 och 5. Skalan för yrkes- och specialyrkesexamen är fortsättningsvis godkänd eller underkänd. Studerande har rätt att få information om grunderna för bedömningen, vilket i praktiken betyder att de ska veta på vilket sätt bedömningskriterierna har tillämpats. Studerande har rätt att skriftligen begära kontroll av bedömningen. Detta bör ske inom 14 dagar från det tillfälle studerande tagit del av resultatet. Om studerande inte är nöjd med resultatet av bedömarnas kontroll kan hen inom 14 dagar begära rättelse hos Arbetslivskommissionen enligt lagen om yrkesutbildning, paragraf 55. Arbetslivskommissionernas uppgift är förutom att utveckla examensgrunderna också att fungera som kvalitetssäkrare gällande yrkesprov. Betyg skrivs av utbildningsanordnaren. Examenskommissionerna och examensavgiften på 58 euro försvinner. I korthet betyder detta att yrkesskickligheten bedöms vid yrkesprov på en arbetsplats med verkliga arbetsuppgifter och att yrkesprovet bedöms av två bedömare, en lärare och en företrädare för arbetslivet.